Årets sommarutställning 2020, Tres Hombres Art. Strax över 30 grader varmt, allt det som det ska vara. Underbart, ja, förutom det här med viruset som jag krånglar till det lite grann. Vi kommer att köra 6 olika små mindre vernissager, men öppet för allmänheten från och med måndag. Så välkommen in. Fantastisk utställning. 15 fotografer visar vi, så att det är en ovanligt stor utställning med ett brett spektra. Here comes the sun.